Hey! Hej och välkomna! Nu är det dags för den tredje och sista delen i det här CETAPHIL-testet. Som vi har väntat på den här sista videon. Ja. Jag tycker vi börjar med en snabb repris. Så vi har det färskt i minnet från de andra två videosarna. Det blir jättebra. Det är väldigt neutralt utseende, det är inte fruktansvärt fult och inte fruktansvärt vackert heller. Åh, slem. Vad fint det blir, det syns inget, men ja, ja. Bra tecken eller inte, vem vet. Okej, nu svider det lite. Var väl lättanvänd och så. Ganska matt känns den. Spännande. Den här var vit. Bra, jag tog lite för mycket. Den känns väldigt, väldigt hotfullt. Men den känns bra, den svider inte. Det är ju alltid trevligt när det inte svider. Idag är det dags för del 2. Hård, hård testning. Upp till bevis. Ganska mycket mindre. Så här ser det ut nu. Men man känner en skillnad. Blötare. Oj, vad vackert det blir, va? Borsten gled inte lika lätt. Så det ser mycket bättre ut på den här sidan i pannan. Det här är Elin då. Vilken halva ser bäst ut? Det såg mindre kakigt ut. Vad roligt, va? Sminket! Ska bort nu. Det borde väl gå bra. Gnugga, gnugga, gnugga. Ser det ut nu? Ja, den tar inte bort allt smink. Det låter jättebra. Så, nu har vi färskat upp minnet lite. Och nu är det dags för min slutrecension. Min slutliga åsikt om facial lotion och whoop, facial cleanser. Och alltså, det lättaste sättet du säger är väl att jag är nöjd. De var inte dåliga. Det jag gillade bäst var att de var verkligen väldigt enkla. Det var inte så här nekrosextrakt från rötterna i Himalaya. Grejs. Det kan man ju se på vissa. Och det tycker jag är lite störande. Utan det här var verkligen bara en lotion och en cleanser. Och de fungerade ju lika bra som de andra. Jag gillade också att de hade inte någon sån här massa parfym i sig. Jag hade ju problem med den här att den sved lite. Det blev lite bättre. Men jag känner ju ibland att det känns lite stramt runt näsan efter jag använt både den här och den här. Det är ju en nackdel. Men det är ingen fara. Det känns inte så fruktansvärt att jag inte vill använda dem. Men det har man kanske mer problem med torr hy eller stramande hy, så kanske man får tänka till en extra gång. Men jag har inte det jättemycket problem. Så då är det ju ganska bra. Eller då, det är okej. Jag klarar mig. Jag tycker fortfarande att det är väldigt svårt att ta rätt mängd med den här. Jag tycker det skulle vara bra om den hade en pump som hjälpte till. Och så man tog rätt mängd direkt. Så man inte tar jättemycket. Eller jättelite. För ibland, för tar jag för mycket. Den här är en sån, för min hy, så sjunker den inte in direkt. Den åker inte in direkt som vissa andra kan göra. Utan den lägger sig kvar lite och liksom. Och då om man tar alldeles för mycket. Eller bara lite för mycket. Då blir det som att man är helt blöt eller svettig i ansiktet. Det är väldigt länge. Och det kan man ju vilja ha. Men oftast inte. Var det något mer jag skulle säga? Jo. Jag ska se. Om man ser på den här så går den in lite. Man att jag råkar ta en del. Det har redan förbrukats en del av de här veckorna som jag har använt den på. Alltså det finns ju mycket kvar. Men och det är svårt att säga. Jag kanske har använt så mycket. För förpackningen är ju ganska små ändå. Och det kan ju bli en kostnadsproblem senare. Om man vill använda de här hela tiden. Men än så länge så har jag inte några klagomål på förbrukningen. Jag tog väl kanske halva flaskan första gången också. Så det är väl ingenting. Ja. Det här kanske får vara det jag har att säga om CETAPHIL. Jag hoppas det här har varit till någon hjälp och att ni har haft det trevligt. Det skulle ju vara kul om ni hade haft det.
Vi ses nästa gång jag testar någonting. Vi får se när det blir. Vem vet, jag vet inte. Det stämmer smart. Ha det så jättetrevligt nu och vi ses någon annan gång. Hej då!